Känner YouTube. Idag har jag varit uppe i Knallhatten och handlat. Ligger uppe vid Örkelljunga. Jag såg på Facebook att de hade massa erbjudande, så jag tänkte att jag får köra förbi och kolla. Så det jag tyckte var mest prisvärt, det är ju dess. Fick man en Black Knight för 399 kronor. Och det verkar vara de gamla satserna som de hade. Vilket jag tycker är bättre, för de gamla var faktiskt lite bättre. Sen fick jag även med mig två stycken Wipeout. Och här ser man att det är de gamla, för att där är Terminator-raketer i. Fyra stycken. Och man fick faktiskt två paket för 400. Ett sånt paket utan raketer i går ju på över 500 kronor nu med Sveas nya priser. Så jag har faktiskt värt pengarna. Sen köpte jag även fem paket med tanks som kostar 10 kronor styck, så tänkte jag, varför inte. Tågen tycker de är roliga. Sen köpte jag även 10 paket med airbombs från Svea. Dessa kostade 45 kronor för ett 12-pack. Och sen, eftersom de inte säljer 12-pack längre, så tyckte jag faktiskt det lät billigt. Ett 8-pack kostar ju 49 eller 59, jag är lite osäker om det är något sånt. Så detta är fortfarande billigare ju. Så bor ni där uppe i trakterna, så kan jag gärna rekommendera den butiken, för de har lite av allt. De har från Lindos, de har från Svea, de har från Fyrverkerimästaren och så vidare. Sen har de även en liten utställning, om man kan kalla det det, med gamla smällare. Som du ser på bilden så är det en hel del faktiskt. Även en Titanic, vilket jag aldrig har sett förut. Men ja, det var det jag hade handlat idag. Så den 27 kommer jag nu släppa videon när jag är uppe och handlar i Ljungby. Det kommer nu bli rätt roligt med tanke på att det är Sveriges största fyrverkeributik. Han importerar sitt eget märke. Så likea, prenumerera och kommentera om inte ni gjort det redan, så syns vi den 27.